även uppmärksamma så att vi ihop det med en liten favorit i repris idag. Hammarslungan, fast det är fel tonart. Efter Hammarbergs Hans från Torsåker. Ja, nu ska vi ta en visa som kanske sitter lite mer ihop med melodi och text då. Och den här var ju också så att det bara stod den första versen, visst var det så? Men vi lyckades hitta en punkversion av den här låten. Jag tror att den var gjord av KSMB, ett gammalt legendariskt punkband som hade sjungit den här låten. Rätta mig om jag har fel. Den heter Om dagen vid mitt arbete. Och den här tror jag finns över hela Sverige i lite olika varianter. Och Tuva tar och svidar om här. Svidar instrument.